Hej och välkomna till en helt ny video på Supersagor. Idag kör vi en helt ny Brookhaven-serie börjar vi med idag. Och ja, vi får se vad den handlar om. Nu kör vi i alla fall. Okej. Gud vad skönt att ha kommit hit till Brookhaven. Finns många trevliga människor här. Kolla den här killen. Polis med glaje. Oj. Motorcykel. Vad är det här för snubbe då? Hörru, vad står du här och står på väggen? Stick härifrån! Stick härifrån! Men vad är det med dig? Kan du bara dra? För du är så arg för? Jag vill vara i fred! Ja, jag går då. Gud, vad skönt att man inte har en sån där kille som granne. Han var ju riktigt otrevlig. Ja, jag cyklar upp, ska vi se. Jag tänkte att jag ska ha ett helt nytt hus i Brookhaven. Så jag ska hitta något riktigt mysigt ställe. Långt ifrån sådana där tjurpuppor. Ska vi se. Här uppe någonstans kanske. Här är ju jättemysigt. Här har man fin utsikt. Det är lite lugnt. Det här tycker jag verkar jättemysigt. Det här. Här ska jag ta perfekt utsikt och allting. Ska vi se här. Vad vi ska ha för hus. Jag tror jag vill ha något lite lyxigt hus nu. Kanske. Ska jag välja. Vad är det för musik? En större musik. Ta det här. Hallå, vem är det som spelar den här musiken? Men va? Stick härifrån! Men va? Vad gör du här? Nej, det är den där killen från stan. Åh. Ja. Då blev det väl kanske inte så lugnt som jag trodde, men han får väl skärpa sig helt enkelt. Vem är det här då? Ja, vi går in till oss i alla fall. Jag kanske inte hör musiken här inne. Alltså man hör ju musiken hela vägen in här. Ja, jag försöker vila lite då, i alla fall. Vem är det här då? Den här skriver söker familj. Vad gör du i mitt hus? Gå ut från mitt hus. Du kan dra dig från. Söker ni familj? Ja, men ni kan få bo hos oss. Okej, jag har fått en familj. Kolla. Välkomna. Vad är det för fula familj? Stick härifrån. Vad gör du i mitt hus? Kan du gå ut från mitt hus direkt? Annars kommer jag. Men ingen annan får bo här än jag. Dra härifrån. Men du bor ju i det där vita huset. Ja, men det här är mitt område, inte ditt, dummer. Dra men härifrån. Alltså gud vad den där killen är otrevlig. Han är nästan lite läskig. Du får inte bo här. Gå härifrån. Alltså gud. Stick. Nej, jag går. Nej. Familj, hörru du, jag kan säga till dig på en gång att jag kommer gå direkt till polisstationen nu och anmäla dig. Ja, polis. Det här är inte okej. Du vågar inte, du fel. Jo, det gör jag visst. Det kan jag säga direkt att jag vågar. Tyst med dig. Sluta vara otrevlig. Nu kan du stänga av din gamla musik också. Och tysten är jättebra och du är så, har så tömt det. Hur kör man den här bilen dumma så? Dumma familj. Dra. Nu går jag ner till polisstationen. Alltså gud vad otrevligt folk det finns. Jag kan inte bara bryta sig in i mitt hus. Okej, hoppas det är någon polis som jobbar här nu idag då. Hallå? Hallå? Jag får skriva upp. Undrar vad han hette den där. Hallå, är det någon polis som jobbar? Är de inne i fängelset någonstans kanske? Hallå? Hej, polisen! Hej! Alltså, du kommer inte tro det här. Jag träffade en jätteotrevlig kille här nere på stan. Ursäkta, det är en kund här. Jag får sluta prata nu, kompis. Ja, vi hörs igen. Ja, ursäkta. Jag träffade en jätteotrevlig kille här nere på stan. Och sen så flyttade jag in i mitt nya hus uppe på kullen där med utsikt.
Och ja. När jag flyttade dit så kom den där killen efter och byggde ett hus precis bredvid mitt. Och sen så bryter han sig in i mitt hus och säger att det är han som äger huset. Va? Ja, det är sant. Ja, fy. Kom, snälla. Kan du ta polisbilen så kan vi åka upp tillsammans? Ja, åk upp så får du visa mig. Ja, ta polisbilen. Jag visar dig vägen vart det är. Ja. Är det här din polisbil? Ja, hoppa in. Ja, jag hoppar in. Okej, kör upp för kullen där. Ja, den här kullen. Ja, precis. Höger här. Okej. Och hela vägen. Du ser det där stora tegelhuset där uppe till vänster. Det är mitt hus. Så kör hela vägen upp dit. Ska vi se. Ja. Men va? Men, alltså jag lovar polisen. Han hade byggt sitt hus precis här. Här är ju ingen som har byggt ett hus. Nej, men det var precis här och han bröt sig in. Han kanske är inne i mitt hus då. Kom, vi gå in och titta om han är här inne. Jag ser ingen här. Hallå? Men gud, drömde jag eller? Jag kanske drömde. Hur? Hallå? Nej, jag ser ingen. Okej, jag ber jättemycket om ursäkt polisen. Jag måste ha drömt det där. Ja, förlåt att jag störde dig då, konstapeln. Ja, okej, men det är ingen fara. Men tack för att du tog dig tid i alla fall. Okej, vad sa du? Tack för att du tog dig tid. Okej, hejdå. Hejdå. Ha det så bra. Ja, detsamma. Gud, vad konstigt. Jag måste ha drömt allting. Åh, jag käkar lite pizza och försöker koppla av lite. Gud, det var inte kul alltså. Alltså, jag kunde svära på att jag inte drömde. Har jag ens sovit någonting? Jag går och lägger mig i alla fall så får jag försöka tänka på något annat. Och så ska jag gå och börja mitt nya jobb imorgon. Nästa dag. Okej, dags att gå till jobbet. Ska vi se. Va? Nej, det brinner i mitt hus! Hjälp! Jag måste ringa brandkåren! Gud! Det brinner i mitt hus! Åh, vad är min telefon då? Okej, jag ringer. Hallå? Ja, hej! Brandkåren, det brinner i mitt hus! Jag bor uppe på kullen som har utsikt över stan. Snälla, skynda, det brinner överallt! Absolut, jag kommer! Åh, Gud! Hoppas brandkåren kan skynda sig! Åh, Gud. Snälla, hjälp. Är du brandkåren? Vad gör du? Det här är ju inte en brandkår. Är du brandkåren? Kommer brandkåren snart? Bra, där är brandbilen. Åh, Gud, vad tur. Hej. Vad är det som händer här? Här, skynda dig, hoppa av brandkåren. Det brinner i mitt hus. Har du något att släcka branden med? Åh gud, det är någon som hjälper mig. Bra. Det är någon annan som hjälper. Ja, jag hämtar. Gud, det verkar vara någon granne här som hjälper mig, brandkåren. Vad bra, du har stora brandslangen också. Tack. Åh gud, vad tur. Det brinner här uppe på övervåningen, brandmannen. Här uppe brinner det. Ja. Gud, det verkar klara sig. Ja. Här på andra sidan också, brandmannen. Gud, har du haft elden på? Jag vet inte vad som har hänt. Jag vet inte varför det börjar brinna helt plötsligt. Gud, åh! Är det bra nu? Ja, tack snälla för hjälpen. Ni är bäst. Ja. Okej, nu är jag sen till jobbet. Nu måste jag skynda mig. Nu får jag ta något snabbt. Nu får jag ta min motorcykel. Så bra. Eller min... Sådär. Okej, nu åker jag snabbt till jobbet då. Okej. Gud, vilken stress imorgon. Det bara börjar brinna i huset. Nu äntligen ska jag få gå till mitt jobb här.
på glassbaren. Kan undra om vi får några kunder idag. Så. Då jobbar lite med kassan. Så, glassbaren är öppen. Är någon som vill ha glass? Glassbaren är öppen. Hoppas vi får några kunder idag på min första arbetsdag. Okej, ska vi se här. Jag ska måste träna lite på hur man gör glass. Okej, vad är det här? Så, det här är mitt jobb. Okej, då tar man en... Hur gör man då? Här är milkshake. Och här är... Okej, här kan man göra olika glassar. Bra. Okej, jättebra. Men då vet jag hur man gör ifall det kommer någon kund. Hallå, glassbaren är öppen. Någon som vill ha glass? Någon som vill köpa glass? Glassbaren är öppen. Gud, det är dåligt med kunder idag. Se om det kommer någon. Kund. Vad är du här? Men gud, är han! Vad vill du? Vill du köpa glass eller? Jag vill ha glass i mina jobb. Ja, okej, okay, ja. Ja, ja, ja. Vad vill du ha för smak då? Det finns mint. Den gröna här är mint. Gå härifrån! Nej, men vill du ha glass eller inte? Hej då, jag skiter i att betala. Nej, stanna! Stanna, du måste betala. Hallå, det där är min moped! Hej då, fjant. Men what? Polisen! Fjant. Polisen! Tur att jag är hallå? Ett kamouflagehus. Gud, var är polisen någonstans? Polisen! Åh, det är ingen polis här. Är de här? Är vi i fängelset då, eller? Polisen! Hallå? Gud. Polisen! Jag skriver upp hans namn här i alla fall. Polisen! Var är polisen någonstans? Där kommer en polis. Ja, och varför den då? Hallå, hallå. Hej, polisen! Aha. Hej! Hej, jag jobbar där på... Ja, det är jag. Ursäkta, jag... han är här igen. Han kanske måste säga något igen. Ja, hej då. Ja, jag kommer ihåg den där killen som jag berättade om? Ja, absolut. Men det är inget att skratta åt. Det här är inte roligt. Jag jobbar mitt emot här på glassbaren. Ja, förlåt. Ja, han kom in och så var han jätteotrevlig. Och så snodde han... Kan du sluta skratta? Ja. Och så snodde han en glass. Och sen efter... Och så sa han så här, jag tänker inte betala. Och va? Så, ja, och så gick han ut och tog min moped. Och körde iväg med den. Och jag vet inte vart han är nu. Kan vi åka runt i din bil och leta nej, efter honom? Nej, så gör man ju inte. Nej, kan vi åka i din bil och leta efter honom, är du snäll? Absolut. Ja. Hoppa in du. Vänta, nej. Nej men! Det var någon som snodde ja, din bilpolis från stoppen. Ja men det är en poliskompis till mig. Han kanske inte visste att jag använde den. Okej, hämta en annan bil. Jag stänger glassaffären medans. Ja, jag hämtar min bil. Ja. Så. Nu är det någon barn här. Jag hämtar den till vänta, bilen. Vänta, det kom ett barn som jag tror vill ha en glass. Jag ger honom en glass först bara. Här, varsågod. Barnet, lugn. Nej, spring inte på hyllorna, snälla! Stå still. Här, ta glassen. Varsågod. Nej men alltså det där var min poliskollega så han kanske inte trodde att det... Ja bra, jag fick pengar. Men han kanske inte trodde att jag hade bilen. Ja. Okej, ska vi åka nu då? Okej. Okay. Det var brott. Ja, vi åker lite och spanar lite. Till en som hade gjort ett brott, det var därför ja, vi åker och spanar lite. Nej, inte hitåt, han åkte inte hitåt, andra hållet. Hitåt. Han åkte andra hållet. Vi får väl kolla efter min moped om han har slängt den någonstans. Tur att det finns poliser, eller hur? Mm. Okej, han åkte hit och kör in i tunneln där så ser vi om vi hittar min moped. What? Oh! Där är min moped! Gud! Ja. Gud.
Okej, okay, jag kör hem. Hoppa, åk efter mig med polisbilen. Ja. Så kollar vi så att han inte är hemma hos mig. Ja. Gud, han har slängt min moped här på marken. Han sa någonting om att han hade ett kamouflerat hus. Ja. Ska vi kolla om vi ser något kamouflerat hus någonstans. Aj, oj. Oj, vad hände? Jag var krockad lite, förlåt. Okej, här ser det i alla fall okej ut. Okej, men jag parkerar min moped inne i mitt garage då. Vänta, polisen, det är någon inne i mitt hus. Ursäkta! Vem är du? Ursäkta! Jag känner inte den där personen. Ja, vad är min kollega? Vänta lite. Är han också polis? Ja, men det är min kollega. Han skulle på ett visst möte. Kommer du ihåg en som tog min bil? Ja. Han skulle gå och leta efter någon tjuv. Och jag undrar om han letar efter någon. Okej, okay. Nej, men han kanske... Och han är en sån som inte pratar. Och... Nej, vänta, han verkar... Han kan inte prata. Han verkar undersöka mitt hus. Men ja, vet men, du... ja, men det är ingen fara. Han kommer inte göra något. Polisen, det känns tryggt nu i alla fall. Så jag får tacka... Jag tackar alla så mycket för den här... Leta på dig, kollega. Det var okej att du tog min bil. Ja. Det är ju viktigt det du gör. Ja, och då tack... Ja, hej då! Hej då! Och nu tackar vi... Gurri, hej! Nu är det paus från filmen. För nu tackar vi för del 1 av den här videon. Och ni som vill se en del 2, likea den här videon. Så vet vi att vi ska göra en del 2. Eller hur, Gurri? Ja. Hej, hej. Hej då.